2163 eller 2164 i slutet av år 2009 var jordens befolkning 6,8 miljarder. 9,3 miljoner bodde i Sverige. Hur stor andel av jordens befolkning bodde i Sverige? Svaret promille. Okej, så delen har vi 9,3 miljoner. Hoppas att ni förstår det. Alltså 9,3 multiplicerar med 1 miljon. Därför det är 9,3 miljoner. Och hela världen. Nej. Vad gör jag nu? Och hela. Skriver jag ju. 6,8 miljarder. Så det blir 9 nollor. Okej, så andelen blir det delen, enligt den här triangeln, delen av det hela. Så delen är 9,3, multiplicerat med 1 miljon, en till, det blir därmed 6,8, multiplicerat med 1 miljard, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vad får vi då? Om vi tar bort alla 6 nollor. Vad blir det? Så har vi 9,3 dividerat med 6,8 multiplicerat med 1000. Så om vi flyttar kommatecken åt höger 3 steg. Så har vi 9,3 dividerat med 6,8. 1, 2, 3. 6800. Så 9,3 dividerat med 6800. Så får vi 0,0014. Och det är om vi multiplicerar det med, om vi multiplicerar med 1000. Vi skulle skriva i promille. Så flyttar jag kommatecken åt höger 3 gånger så får jag 1,4 promille. Så Sveriges befolkning är bara 1,4 promille av hela jordens befolkning. Kanske det mindre nu.